Ni kommer inte att tro mig när jag säger att uterummet och den här altanen byggdes för bara några år sedan. Men på grund av några små detaljer och felkonstruktioner på det sättet de byggde så har golvåsarna ruttnat och stor del av stolpen och ena sidan av uterummet också ruttnat. Så att vi fick hjälpa till, riva upp hela altanen, byta ut de golvåsar som var trasig, byta ut stolpen och konstruera det lite annorlunda för att inte få samma problematik igen. Uterummet i sig var inget fel på, det var bara det att man byggde det på en befintlig altan och tänkte inte till riktigt när det gällde vart fukten hamnar, vatten som inte rinner undan. Det är inga problem att bygga det på en befintlig altan. Men man måste se till att de delar som är utsatta av fukt har bra med luftgenomföring och att allt som blir blött kan ventileras och torkas upp igen. Då är det inga konstigheter alls. Ha det gött, hörs.